börja med att bygga en låda. Håller man in i shift när man bygger en låda så blir det inte bara en sån här ojämn låda, utan det kan bli en låda som är lika stor åt alla håll. Och det vill jag ha. Jag trycker på, ja, man kan växla mellan wireframe mode som vi har nu och shaded mode genom att trycka på 5 och 4. 5 och 4. Så där har vi lådan. Då ska jag ta och skaffa en bild som jag kan slänga på lådan. Och det gör vi i Chrome. Ska vi till Chrome. Här har vi Google och då söker jag på Create Texture. Och då hittar jag en låda som jag gillar. Den tycker jag är fin. Och när den har laddat ser vi att den är högupplöst och vacker. Och då kan jag spara den. Save image as. Jag sparar den på desktop. Det blir enklast. Så. Tillbaks till Maya. Nu ska jag skapa ett material. Och sen ska jag lägga på det materialet på kuben. Då går jag upp här i Window. Rendering Editors. Hypershade. Så ska jag få upp materialeditorn. Då klickar jag här på blind. För det är mitt favoritmaterial. Och sen så döper jag den, jag dubbelklickar på blind. Och då får jag upp attributeditorn där och då kan jag döpa den till create. Så. Flyttar jag den undan lite. Här kan man ändra färg på den här. Och jag sätter den till gul. Sådär, så länge är den gul. Nu har vi en gul, ett gult material som heter create. För att få på den där på kuben så väljer jag kuben med vänster musknapp. Håller in i höger musknapp. Och väljer Assign Existing Material Create. Så, nu är den gul. Då kan jag välja materialet igen. Jag vill ju inte ha den gul egentligen. Utan jag vill ju ha den, vill lägga på bild. Och då trycker jag här ute på schackrutan här. Och då finns det mycket att välja på. Det jag är intresserad av är en file. Så jag klickar med File här. Och vilken fil undrar den då? Jo, då får vi trycka här på den här mappen för att välja vilken fil. Då dyker den upp här. På desktop har vi sparat någonting. Så den väljer jag. Dubbelklickar på den. Så. Nu har vi ett material som är på kuben med en bild. Men det syns inte. Och det är för att vi har inte satt igång texturläget. Så får man trycka på textur. Man kan växla som jag sa mellan 4 för wireframe. 5 för shaded mode. Och 6 för textured mode. Nu är det ju då visserligen, vi är färdiga med Hypershade. Kan vi stänga den? Nu är det visserligen en kub och den har bilden på sig, men bilden ligger inte på rätt plats. Och för det så behöver vi ändra i UV-koordinaterna. Vi kan se hur den ligger nu. Då tittar vi här. UV Texture Editor, slänger vi upp den. Här syns ingenting, för vi har ingenting valt. Men så fort jag väljer kuben så ser man vilket material det är. Och hur layouten ser ut. Håller jag inne höger här och väljer UV. Då kan jag välja UV-punkter. Och trycker jag på flyttknappen här ute. Så kan jag flytta runt dem. Det ser lite spökigt ut. Så egentligen så vill man ju att alla de här rutorna ska vara lika stora. Jag skalar den här. Och jag vill ha dem så här stora. Så stora ska de ju vara ungefär. Flyttverktyget. Ja, ungefär sådär. Men det finns ett enklare sätt. Man kan projicera på från olika håll det här materialet. Och det ska vi göra. Så vi stänger den här Texture Editor så länge. Och genom att hålla in höger musknapp och välja Face. Så kan jag välja de då olika sidorna som jag vill ha mappade. Så den här. Går in här. Nu har jag valt frontsidan. Så går jag in i Create. Och så väljer jag Planar Mapping här. Och jag ska in i Planar Mapping och göra en liten inställning. Så jag trycker på fyrkanten där. Låt mig bara resetta den här så den ser ut så som när man har nyinstallerat Maya. Jag trycker på Reset Settings. Då ser det ut så här. Det man vill ändra är att man vill projicera från kameran. Så, nu har vi gjort det. Och när jag trycker Project här, då projiceras den från kameran. Och då ser ni här är en projektion som
som sker från kameran. Om vi väljer alltihopa här så kan vi projicera allt från kameran. Planar mapping. Så. Och det ser inte så bra ut från alla håll om man projicerar snett på en sån här kub. Man kan göra det, men det är inte det som vi vill göra. Utan vi vill välja fram och baksidan. Jag trycker på 5 här så blir det lättare att se vad som är valt. Så, där har vi fram och baksidan. Och så vill vi projicera det alldeles rakt framifrån. Och det är svårt att göra med den här perspektivvyn. Så vi ska gå till en annan vy. Och då trycker jag här ute i vänsterkanten för att få en annan vy. Och då ser man här frontvyn. Jag högerklickar i den. Så nu är den vald. Och då kan jag planmaps projicera från den. Så där. Jag trycker 6 här igen så får vi se. Titta vad vackert det blev. Det blev ju precis som jag hade tänkt. Så väljer jag toppvyn. Håller inne shift och väljer bottenvyn. Och då planmappar vi dem från toppvyn. Högerklickar jag den. Och så väljer jag planar mapping. Samma sak då från sidorna. Väljer jag den sidan. Och så håller jag inne shift och klickar på den sidan. Så nu har jag valt 2 sidor här. Och så planmappar jag dem från sidan. Planar mapping. Så där. Nu har vi en kub som ser rätt så skaplig ut faktiskt. Fast jag skulle vilja ändra lite i texturerna så att det ser mer ut som brädor som flyter runt om här då. Som föds eller som flödar runt om. Snarare än att alla sidor ser likadana ut. Och då, nu behöver vi den här UV Texture Editorn igen. Så jag väljer kuben och så öppnar jag UV Texture Editorn. Om jag inte har valt kuben syns ingenting. Klickar jag på den så syns det. Den här sidan vill jag ändra på. Så jag väljer Face. Klickar på den där. Och här inne skulle jag vilja ändra. Men då måste jag ändra till UV-punkter. För jag kan inte flytta faces i den här vyn. Då håller jag inne kontroll på tangentbordet. Håller inne höger och går to UV. Och nu ser vi de här gröna punkterna. Nu är de valda där. Och då kan jag flytta runt dem om jag vill. Det vill jag inte riktigt. Jag ångrar det. Men jag kan också rotera de här. Och där har vi roterat dem 45 grader. 45 grader till så får jag... Nu har jag riktningen här. Så som jag vill i alla fall. Och så skulle jag vilja ta bort den här ramen. Från den här vyn. Så att jag trycker på skalningsknappen. Och då kan jag med lite tur träffa mitten här. Ibland är det svårt att träffa mitten. Och sen skalar jag ner den här. Så att jag får en bräda som ser ut sådär ungefär. Så gör jag samma sak på den här. Och håller in i shift. Och samma sak på den där. För att konvertera till någonting som jag kan använda och editera i UV Texture Editor så håller jag in i kontroll. Höger och så konverterar jag min Face Selection till en UV Selection. Och så skalar jag ner dem på samma sätt. Och där har vi faktiskt någonting som jag är rätt så nöjd med. Så kan det få lov att se ut. Om man känner här nu, ja, skulle nog egentligen vilja ha geometri här. Det kan vi ordna. Då väljer vi den. Håller inne höger musknapp, trycker Face. Klickar på den här. Och sen ska vi in i modeling-viewen här. Den. Och ibland så räcker det inte att trycka en gång på de här knapparna utan man får trycka 2 gånger. Nu så dök den upp. Modeling Toolkit heter den här. Och då ska vi använda oss av Extrude. Klickar jag på den. Och då kan jag alltså få extruda den här. Åt det här hållet. Men jag vill egentligen bara få en ny yta som jag kan skala ner. Så där någonting. Så extrudar jag den. Och så att den går in. Så där. Så någonting är jag ute efter. Nu trycker jag på den här knappen här. Så, så att jag inte har extrude valt längre. Nu blir det ju randigt istället. Så det vill vi inte. Så vi får ta och planmappa om de här bitarna. Så då väljer jag den i mitten här. Och sen så ett trick för att välja alla de andra utan att klicka på varenda eviga en. Så håller jag inne shift
nere till vänster i tangentbordet. Och bredvid den så finns det en knapp som där det står större än och mindre än. Och medan jag håller in i shift så trycker jag på större än-knappen. Och då expanderar min selection så att jag väljer alla faces som är nära. Eller som angränsar. Då ska vi återigen hitta en bra vy att projicera från. Så då klickar jag här ute. Och frontvyn ser fin ut. Jag högerklickar i den. Och så går jag upp till Create Planar Mapping. Och då mappar jag från den. Och så ser det fint ut igen. Men att vi då också har lite 3D, tredimensionalitet också i det här. Så, det var det.